Jag blir så trött, Jens. Du överraskar mig aldrig. Du får ju anstränga dig. Är man tillsammans så anstränger man sig. Aldrig överraskar. Känns som jag borde göra någonting för henne så hon inte tröttnar. Upplev allvaret. Jag kanske borde boka en resa till mig, Sofia. Det måste funka. Vi var ju i Berlin förra året. London. Så det ska vara dyrt har jag hört. Göteborg. Göteborg? Jens, är du helt dum i huvudet? Hallå grabben, hur gick det egentligen? Hur gick det? Hur är det egentligen? Hallå? Hur är det? Det är lugnt. Det gick bra faktiskt. Är du säker? Ja. Hur gick det? Cykeln verkade klara sig i alla fall. Hej. Jag skulle vilja boka en resa för allvaret. Två. Bilen står utanför med dina väskor. Men min tjej Sofia. Det ordnar sig. Ha det nu så skönt. Hej då. Tack. Tjena kompis. Det var allt. Kom, hopp in i bil. Nu väntar allvaret. Ja kompis, då är vi framme. Välkommen till allvaret Jens. Kan jag ta hans väskor? Jo, men jag tänkte på hur ska vi göra med... Allvaret är bara runt hörnet Jens. Så, välkommen till Hotell Allvaret. Här tar vi dina önskemål på allvar. Ni önskar ett rum, förstår jag. Enkelt. Det är ganska mycket bokat så här års. Men min tjej Sofia. Ja, så hon kunde inte komma nu. Men det var väl lika bra det kanske. Rum 1 är ledigt. Den här vägen. Ja, jag var tvungen att byta lampa här. Det var lite mörkt där ju. Tack så mycket. Hoho, nu är hans bord dukat i matsalen. Ja, jag kommer. Ska det verkligen se ut så där, Jens? Du är ju helt hopplös. Jag ska bara byta om. Nej, men varför det? Ni är jättestilig. Kom nu innan maten kallnar. Vad är det för bordsskick du har? Att man alltid ska behöva skämmas för dig. Smakar inte bra? Jo då, det är... Aha, jag tror ni behöver en ordentlig drink. Jag vet inte, jag tror inte min tjej skulle... Ja, min tjej! Kom med mig till bar nu! Kom! Så, varsågod och beställ vad du vill ha. Nej, jag ska nog inte ha någonting. Min flickvän tycker inte om när jag dricker. Blä! Sådär, nu kan du prata ut. Jag antar väl att jag är en dålig pojkvän. Hon är liksom allerede nöjd med vad jag än gör. Jag antar väl att jag inte anstränger mig tillräckligt. Du antar för mycket. Vad har Sofia gjort för dig egentligen? Hon är fin. Precis. Men när var det hon gjorde något för dig senast? Ja, men liksom... Du måste börja vakna nu. Det är dags att du inser allvaret nu, Jens. Du måste vakna till. Men vad är det jag ska inse egentligen? Du måste börja tänka på dig själv. Du måste vakna nu, Jens. Förstår du? Du måste vakna nu. Va? Du måste vakna nu, Jens! Vakna! Jag skriker. Hallå? Hur är det? Hur är det egentligen? Hallå? Hur är det? Det är lugnt. Det gick bra faktiskt. Är du säker? Ja. Hur gick det? Hej. Hej. Skulle vilja boka en resa för en till Barcelona, tack.